Funkar tekniken? Ja. Allting, det är grönt ljus från inspelningsteamet också. Jag kommer röra mig härifrån. Så därför lämnar jag över till dig, Björn. Välkommen. Tack för det. Ja, Björn Jakobsen heter jag och är stockholmare. Uppvuxen med segling och jobbat oss upp i familjen. Innan barnen hade vi en Mälare 22 i trä. Och det var ungefär 200 timmars arbete och 20 timmars segling varje år. Och hälften av den tiden med segling bestod jag av att ösa under gång. Sen har vi gått vidare med en plastbåt, Maxi, innan vi kände med tredje barnens ankomst att vi behövde lite större. Varpå vi faktiskt då slog till på en båt i Polen, tillverkad i Polen och som låg i Polen. Och resan då började med att vi egentligen, så vi har prestationen så att jag seglat till Polen, men vi har faktiskt aldrig gjort det än, utan vi har bara seglat från Polen. Så vi hade projektet då att hämta hem våra båt. Vi fick erbjudande om att segla båten, alltså få den uppseglad av några studenter för 8-10 000 kronor kanske. Vilket hade kanske varit det mest rationella valet för de flesta då som har en, då när vi tog beslutet, 6 månaders bebis, 1,5-åring och 4-åring tror jag. Men det är ju också fördelar att ha så små barn, och det är att man får ges möjlighet att ta lite ledigt tillsammans. Och den lediga tiden kan man välja att spendera hemma och bråka eller vara på båten och bråka, va? Så att vi valde då det senare. Nu vill den inte riktigt här igen. Ja, den stannar. Jag tror att du smäller upp den som bild. Där har vi den. Ska de funka med den? Ja, pilot. Just det, här är våra hemmavatten. Och för en polack ser det här väldigt läskigt ut. Och de har inte vana att se så många öar och pinnar och grynnor. Så att när vi blottar anblicken så ser det här väldigt enkelt ut. Det här är en ganska typisk bild över den polska kusten. Det är sandstränder. Och ungefär var 25-40 mil, sjömil, så finns det flodutlopp. Där man helt enkelt går in i det enda stället och hittar någon slags skyddad hamn. Men det kan man ju säga också att det verkar nästan som skapt för segling och faktiskt också för barnfamiljer. För att de här dagsetapperna är alldeles lagom. Så att det här verkar ju inte svårt. Men, och det var egentligen inte särskilt svårt heller, utan det är när man adderar det här. Så det blir lite nya utmaningar. Så även om det inte behövde blåsa så hårt eller var så mycket navigeringssvårigheter, så måste man ta hänsyn till de här människorna. Det här är lilla Chiara. Sitter längst bak i publiken också. Och Nils fyllda 2 med allt vad det innebär. Vår ursprungliga plan var att gå direkt från... Ska vi se om jag fick med mig dem. Direkt egentligen. Det ligger på bordet där. Hämta båten från Polen, det var ju uppgiften och det vi hade tagit oss an. Och det naturliga var ju då att tittar man på kartan lite grann så är det egentligen bara att gå rakt norrut. Men vi hade hänsyn att ta också till vår lilla denna matros här. Han kan bara hålla sig ungefär 6-8 timmar. Varpå vi var tvungna att gå lite grann längs kusten. Så här ser polska kusten ut. Den är alltså helt ren från egentligen allting utom vatten och sand där det möts då. Och planen var att gå från Gdansk via kusten till då där det var närmsta så att säga avstånd via Bornholm över till Sverige. Det här gav... Det var ju spännande naturligtvis att bara komma till Polen och sköta alla bestyr med rustning och så vidare, med språkbevisningar och sånt där.
Och mycket av arbetet fick ske efter klockan 9 när barnen hade somnat fram till 12:30 på natten och med rustning av båt. Vår plan var som sagt att så fort som möjligt ta sig ur Polen, men vi blev faktiskt kvar för vi hade det faktiskt väldigt mysigt också. Vi bjöds på fantastiskt väder och redan i första hamnen, jag tänkte ta hamnarna hamn för hamn sen, men redan i första hamnen så kände vi att det här är ett fantastiskt land och spännande. Och även om kanske inte seglingsutmaningarna är så stora, så är det så intressant på land. Också barnvänligt faktiskt också, så att det är ett paradis för småbarns föräldrar. Så jag tänkte berätta lite grann allmänt här idag om allmänt om segling i Polen. Det bör rimligtvis gälla för även de som inte har små barn ombord. Och lite grann då kring de här hamnarna ute efter kusten, lite tips som man kan göra där i land. Lite grann om människorna, språket, allmänt om Polen som är ett spännande land, även så att säga inåt land. Lite grann kring säkerheten, det är kanske en del som undrar lite grann i och med att ja, det är ett land där inte så många har varit och bilderna som ibland visas är, kan se lite mysko ut ibland. Sen lite grann kring militärövningar också. Och sen lite grann lite tips kring vad man kan tänka på med segling med mindre barn. Och ja, kring säkerhet och egentligen bara saker som får dagarna gå lite fortare och enklare. Så, Polen, det är ju faktiskt ett av våra grannländer. Stort land. Och knappt 40 miljoner invånare. Det är faktiskt så att det är en väldig spridning. Man har ofta en bild av att Polen att det är skorstenar och kolindustri och att det kan vara lite fattigt och så. Och den delen av Polen finns absolut också och i högsta grad. Men det är faktiskt också att det är så att säga, 10%, 25%, ungefär 10 miljoner av polackerna som faktiskt har en högre levnadsstandard än vi svenskar. Så att det finns, det är högt och lågt, det är lyxrestauranger och lyxbåtar och så är det häst och vagn på andra sidan gatan. Så det är faktiskt väldigt intressant, så till vidare. Vi var ju där ganska tidigt på säsongen, första halvan juli, och upplevde att väldigt få i jämförelse fritidsbåtar. Och av de här fritidsbåtarna så var väldigt många som hade svensk flagga. Det tyckte vi var lite förvånande och trevligt naturligtvis också, men efter att ha försökt att komma i samspråk med några av de här svenska besättningarna på i och för sig udda båtar verkligen, absolut inga maxi armador utan de här lite udda polska kantiga stålbåtar och så visade det sig att man väljer ofta i Polen att framförallt i Gdanskområdet att flagga ut båten. Det är ingen formell utflaggning, men man har en svensk flagga på båten och så kan det stå Iljina heter båten och så står det Karlskrona under. I ett annat typsnitt som har tillkommit senare. Och det här visar sig att det är för försäkringsskäl. Det är en taktisk utflaggning för att det är så våldsamt dyrt att få båten försäkrad i Polen. Och svårt att få den fullvärdesförsäkrad. Så man flaggar eller försäkrar den i Sverige helt enkelt. Så det är lite skatteparadis i Sverige nästan. Det är också det, en hög skatt tror jag på fritidsbåten. Springer man runt i Polen så ser man få människor som inte är etniska polacker. Det är ett otroligt homogent folk på gott och ont. Jag ger mig inte in i det vidare, men det är bara en liten observation. Tänkte jag ta lite grann här, faktiskt lite kronologiskt hand för att vara lite, vad ska man säga, för att ha någon slags ordning på det så att det inte skenar iväg. Och vår segling här började, det här är hela Polen. Egentligen skulle man kunna tänka sig att använda egentligen bara det här sjökortet om det inte vore så att det är den tilläggsinformation man behöver, men rent navigeringsmässigt så räcker det. Och vi började här i Gdansk. Gdansk som hamn, gästhamn, det finns flera gästhamnar ska jag säga, men den som finns mitt i stan, den ligger alltså mitt i stan, så man tar sig upp bara någon kilometer in i deltat där på floden Wisła, som heter Wisla, står det. Och där kan man då ligga alltså mitt i en av våra finaste hansastäder i Östersjön.
med sin båt med alla faciliteter och kunna gå ut på stan på restauranger, museum och man ligger precis också vid ett marint museum där kan man studera gamla slag. Och där vann alltid polackerna enligt det museet. Vidare så inne i bukten här så är det väldigt skyddat. Det är Gdanskbukten då med en halvö som tror jag heter halvön heter Hel. Och det finns några semesterparadis då på insidan där som heter Sopot, även Gdynia. Sopot är en ny hamn. Den var tidigare bara en pir som var väldigt oskyddad. Nu har de byggt till en vågbrytare och så vidare tror jag. Den fanns inte då så det valde vi inte vara där. Utan vi var i Gdynia som är alltså ett semesterstad och även naturligtvis en varvsstad. Och där är precis i anslutning till hamnen som är stor fin gästhamn också finns en fantastisk lekpark som är knappt sett motstycke till i Sverige. Och i synnerhet inte i skärgården givetvis. Men, så en stor äventyrslekpark. Vi tog oss sedan vidare upp som en liten mjukstart här till Hel heter det. Hel ligger längst ut på den här halvön då som skyddar Gdanskbukten, som utgör Gdanskbukten egentligen. Och det är en stad som är, eller by ska jag säga, det är en fiskeby. Det finns även ett sälreservat tror jag, som vi aldrig, det lärde mig i efterhand. Men det är en liten semesterort som kan vara som ett polskt Visby skulle jag vilja hävda. Gulligt och också väldigt polskt. Och när man kommer in i Polen på en polsk restaurang ute på landet som det här faktiskt är så kan man inte räkna med att det finns någon information eller ens, vad ska man säga, verbal kunskap i något annat än polska. Och det gäller faktiskt även på landsbygden för de som är under 25 år gamla, vilket annars kanske man är vanlig att man kan klara sig på engelska. Så här gäller det att välja någonstans mitt på menyn och ta någonting som är ganska dyrt för då vet man att man får kött. Och sen försöker man lösa det med potatis eller någonting sånt. Till. Hel är ett trevligt ställe. Det var nordliga vindar. Det blåste 9-10 hade det blåst i flera dagar innan vi hade byggt på väldigt sjö. Och så vi blev kvar där över midsommar och hissade flaggspelet med, och hade lite festligheter för oss. Sen så gick vi vidare längs kusten här ut till en stad som heter, ja vad står det här? Det ska vara lite fnutt här också om att påstå alfabetet. Den heter Wadiswobow, vilket är en ren fiskestad egentligen. Jag skulle inte, det är också den första bilden är tagen därifrån. Det finns sex gästplatser eller någonting sånt här. Vi låg bredvid en dansbåt lite senare också, ett pensionärspar. Men egentligen handlade det bara om att bunkra upp lite grann och få någonstans och skyddat att sova över natten. Fort vidare från What is Wobow. Nu tvingas jag säga det två gånger på samma dag. Jobbigt. En enkel segling här längs kusten. Hoppas inte blänker på kameran. Men till nästa stad som ser ut att vara lite enklare uttalad än Leva. Till saken hör också att man då förväntas anmäla sin ankomst till hamnkaptenerna i Polen. Jag tror kanske inte att det finns juridiska krav på det, men det anses vara artigt och man får dessutom bra hjälp med vart man ska ta vägen när man kommer fram. Det här allra enklaste av dem alla, det heter inte alls så, utan det heter Webba. Uttalas det. I Webba finns det, har man lite äldre barn som orkar trampa i sanddyner så finns det som heter vandrande sanddyner. Och ett fin sand som transporteras runt av vinden som tar död på skogar och sen när den flyttar på sig så lämnar den då skelett av skogar. I övrigt är det en fiskeby och en liten semesterby kan man säga. Där är det också en jättefin gästhamn. Jag tror en av de mer förnäma gästhamnarna med också en liten trevlig lekpark och sånt där som ligger ja, in i flodmynningen och så till höger lite grann. Vår plan var ju fortsättningsvis också att vi skulle ta oss från Polen närmsta möjliga mot Bornholm. Den planen låg också. Och här lämnade Webba och nästa hamn blev Ustka.
Här anropade vi också och fick hjälp då och fick höra att det finns ingen organiserad gästhamn, men ni är välkomna att ligga här framför fiskebåtarna. Och Ustka var också en sån, vi kom inte längre den dagen så vi var tvungna att lägga oss där, kände vi. Och mot de här bildäcken här, men sen lite senare så när vi promenerar på kajen där så ser vi en annan faktiskt svensk barnfamilj. Och som jag kan visa en liten bild på sen då, som av en händelse hamnade i samma hamn. Och det här visade sig också vara en fantastisk ställe, för det är bara 200 meter till en sandstrand med en strandpromenad i världsklass. Och vi hade fantastiska dagar där, dels också väldigt inblåsta, så det var inte valt, men även då i och med att ja, vi kunde ha umgänge med flera barnfamiljer, så underlättade det naturligtvis och det är roligare för alla. Så, väl i Ustka så blev vi då övertygade om våra kompisar på SI Elin att Polen är helt suveränt. Vi ska till Świnoujście och det borde ni också göra, för där är det så varmt och fint i vattnet. Sagt och gjort så beslutar vi då det också tack vare vindarnas inverkan att vi stannar kvar i Polen. Jag kommer tillbaka lite grann till den fortsatta seglingen sen, men tänkte gå in lite grann. Här har vi bilden, ja. Här är Ustka, lite grillfest här och barnstolar och hundar och fiskebåtarna där på kajkanten. Utöver strandlivet och vandrande sanddyner så är det också billigt att vara i Polen. Bara att kunna så att säga, ligga i gästhamnen, ligger någonstans mellan 0 då, som är Ustka, och 70 kronor. Per natt. 70 kronor, då är det alltså en riktig sån marina med bastu, tvättstuga, trådlöst internet och restauranger och så vidare. Restaurangerna ingår ju inte naturligtvis. Det finns även inom nära avstånd om man tar taxi eller hyr en bil och sånt där, mycket historiska platser att titta på. Allt från riddartiden till lite närmare alltså alla världskriget. Sånt som kan inte vara roligt men intressant varje fall. Här har jag varit inne lite grann på redan, men polackerna, vi hade varit i Polen tidigare också och uppfattat alltid att vi fått väldigt bra hjälp. Och tack vare att man inte kan prata så bra, och inte de heller, så måste man mötas någonstans, vilket gör det extra spännande och intressant. Det går ofta med lite äldre människor, men över pensionsåldern kan man prova med tyska, kan fungera. Och lite grann som jag var inne på tidigare med menyerna och när man ska beställa på restaurang då, så det är ingenting som är det minsta likt. Ibland går man i Tyskland och kan bryta tyska så kan man i alla fall ta sig fram. Man tror att, man förstår vad flesh är och så vidare. Men här är alltså som exempel då fisk, alltså ruby. Det här var med säkerhetsfrågan i Polen. Det var faktiskt tror jag, vår sista hamn, eller kanske när vi hade kommit till Tyskland, som var någon som frågade oss faktiskt att men var det inte läskigt att vara i Polen? Så i efterhand så har vi fått så att göra en slags bedömning om det var läskigt. För det upplevde vi inte att det var då. Men vi valde att iaktta lite högre del av vaksamhet. För det är som jag berättade tidigare, den här inkomstspridningen i Polen gör ju att det finns ju vulgärt rika människor och tragiskt fattiga, och tyvärr vid fattigdom så kan det komma småbrottslighet. Så att det är det enda land vi någonsin har så att säga, låst om oss inifrån på natten i båten tidigare. Vilket inte var så trevligt när man 32 grader varmt mitt i natten. Sen så kan det vara så att jag tror att många har en överdriven bild av att det är läskigt och skulle vara läskigt i Polen. För att det ser inte ut som det gör hemma. Det är inte ordnat på samma sätt. Putsen ramlar av fasaderna och det är hål i gatorna och så vidare. Sen kan det kanske också vara så att vissa människor ser lite mer slitna ut än vad vi kanske är vana vid att se här. Och sen har vi då också valt att vara i hamnkvarter naturligtvis, och det är kanske inte alltid den mest prioriterade renoverings,
projektet så att säga, istället. Så det kan vara så att man upplever att det känns skummare än vad det faktiskt är när man går över någon barngård där på natten. Men vi uppfattar ändå att det är säkert och det är hjälpsamma människor och ingen faktor man egentligen behöver ta i beaktan. Den här bilden, det är faktiskt från, tvingas jag säga det för tredje gången, What is Vovo? Där vi bunkrade upp med diesel. Och det var svårt att hitta den här macken, för det var inga skyltar, neonskyltar eller någonting som anslog att stod Statoil eller liknande, utan det var, vi frågade oss fram och då förstod vi att det var här var bränsledepån. Och vi hade bara 12 liter kvar i tanken och fick fylla på här till en billig penning. Jag minns inte, jag reagerade på att det var väl mycket billigare än vad man är van vid. Och då bor en herre ombord på den här promen här i ett litet skjul där och han sitter in och kedjeröker. Spännande. En annan sak, det tangerar säkerhet, eller i högsta grad tangerar säkerhet, det går in i området säkerhet. Så jag är ju van, jag har minnen från egen som barn i skärgården att det var en faktor att ta hänsyn till när man seglade för länge sedan här. Det är väl till viss del även fortfarande. Men i Polen här så finns det, för att förklara vad jag pekar på här. Längs kusten så finns det rektanglar som går ut från vissa områden. Nummer säkerhetszon nummer 6B, 6 enkel då, 10, 11. Och här är alltså restriktioner. Utgångspunkten är att du får inte vara där överhuvudtaget, så kan man väl säga. Det är det som står på sjökortet, utom vissa tider. Tack och lov så övas det lite mindre nu också. Vilket gör att det oftast är så att man kan vara där. Men det är undantag att du kan vara där. Så att man förväntas lyssna på VHF:en, radio. Och få instruktioner om när de här olika områdena har öppet. Då. Och det bör man inte glömma bort. Det finns alternativet att gå runt rektanglarna. Och få riktigt långa dagar istället då, om man verkligen måste fram. Alternativet att man går tidigt morgonen innan klockan 10 tror jag. Och går skynda sig igenom. Men det är alltid, även då att vi tyckte att vi var noggranna och så är det lite pirrigt med barnen ombord. Eller det är pirrigt utan barnen också säkert. Men man är lite osäker för informationen kommer från, jag tror att det heter Radio Polkovo. Motsvarande Stockholm Radio. Och då sitter det, först dras hela harangen på polska. Och sen så kommer det i slutet. Och det här på lite polsk brytning. Also, we have navigational warning number 22. On the night of 10 December or June, 22 CTO. Och för att man sitter med pennan där och räknar ut när får vi gå igenom. Så det var alltid lite spännande. Och dessutom finns inte heller så för andra, många andra båtar att luta sig mot när man är där ute till havs. Så att man får inte den här bekräftelsen på att vi verkligen har rätt. För här, alla andra båtarna är här. Utan det är den enda andra båten man kanske ser är just den här. Det är lite grann kring allmänt om segling i Polen. Är det några frågor just kring segling i Polen? Jag har även mer känna kring det här synnerhet med barn och så. Men... Nej. Då fortsätter jag. Här har vi lite sysselsättning ombord. Vi jobbade så, vi seglade tack vare hundens begränsningar också, så blev dagarna sällan längre än 6-7 timmar ombord. Vilket är ganska lagom. Och handlar det lite grann om planering. Har man en av vad måste han varit då? Ja, knappa året. Han får ju att de sover ganska mycket, så man kan passa på där kanske att kasta loss vid 10-tiden. Då har man ett par timmar att komma iväg. Sen alltid ha små snacks tillgängliga. Det var oändligt med ritande och det hände så också att vi hade el. Så vi hade inte någon 12-volts projicering av film och sånt där, men just hade vi haft el på natten så hade vi kunnat ladda datorn och se på en film. Det var ransonen så att säga. Här kan det tyckas lite ansvarslöst kanske, men
Det här är alltså under gång då. Det är, jag tror att vi är under motorgång eller kanske någon enkel läns eller någonting sånt där. Och 10 månader så här, Lennon, han var inte fysiskt kapabel att ta sig över de här kanterna ens en gång förrän mot slutet av seglingen. Det var en tråkig dag. Så där kunde vi ta det, vara säkra på det saken. Men annars så är det faktiskt så att vi från början Idela här, vi gick Göta kanal med henne när hon var 4 eller 6 månader. Det var vårt första barn. Och så redan där har vi så att säga börjat väldigt tidigt då med det här med flytväst. Och det är faktiskt så att jag tycker det behöver heller inte vara rättvist. Man behöver inte korva på sig flytvästen varje sekund själv för att motivera barnet till varför de ska ha flytväst. Men ibland kan det vara så att pappa behöver inte ha flytväst, men du måste ha. Annars blir det... Sen så, jag har blivit väldigt mycket bättre på att använda flytväst sen vi fick barn och sen flytvästarna blev mindre. Men det är ändå en sån sak som jag tycker man kan nämna som ett tips. Att barnen ska alltid ha flytväst. Och så sista raden här så Chiara som då var 2 år, hon har provat på då det här med ramla i. Det hade kunnat ske någon annanstans än i Polen givetvis också. Här ligger vi i Svinouchi och på kvällen och är gäster på en annan svensk båt som också hade mindre barn. Och de leker runt med flytväst runt barnen, runt båten och hoppar på och av på bryggan och sådär. Den långskeppsbryggan. Men de hade en sån fin båt som man kunde koppla åt mantåget som en liten öppning. Och där gick väl en 2-åring och höll i mantåget och tittade åt ett annat håll. Och plötsligt så tog staketet slut. Så hon ramlade ner mellan båt och brygga. Och det här, vi hörde plumset och vi var framme innan hon hade kommit upp igen över vattenytan. Men hon kom ju upp igen. Så att det är egentligen, alltså barn som är så pass små som 1-2 år, de sjunker som stenar. Och i svenska vatten med så grumligt vatten, nej, flytväst på. Även livlina och kanske med livlinor så att man kan byta. Ha en på sig själv och en som inte var själva har men när han transporterar sig framåt. Här är akten tror jag. Och livlinan är inte, så ska inte vara längre än att den kan... Den ska inte bli hängande upp och ner utanför heller. Det kan vara väldigt besvärligt. Sen lite grann med säkerhetsarbetet. Det är också en själv det börjar med. Man måste vara väldigt lugn. Och lugn blir man av att man planerar och tar tid på sig. Och sen också är helt prestigelös vad det gäller att börja om. Släpper man draggen fel, barnen skriker och man blir uppstressad så är det bättre att bara backa och göra om. Och sen kanske gå ut en bit igen. Skaffa sig tid och utrymme och lösa den här blöjan som behöver bytas, amningen som behöver tas om hand. Och så kommer man in 20 minuter senare. Och det går. Sen så handlar det inte bara om hela Polen, men vi har väldigt vi har gjort många tilläggningar med små barn och 80% går alltid väldigt bra, trots att det 10 minuter innan är totalt haveri, alltså barnhaveri med skrik och bråk. Och så har de ändå någonstans en känsla för att nu gäller det. Och får man dessutom bli fastspänd i en sån här, vi har haft en krakenstol i alla år. När man sitter bekvämt och ser allting vad som händer och får en ask jordgubbar eller liknande i handen så hjälper det väldigt mycket till också. Så mutor funkar också. Mutor, planering, flytväst. Vi fortsätter sen vår resa från Ustka längs kusten. Stannade en kort i Darvovo, heter den staden. Också en sån här strandsemesterort. Jättefint för barn. Vidare till, det här är riktigt tungvrickare, det står Kolberg på tyska, Kolobreg står det bokstav för bokstav. Vad ska man anropa där, hamnkaptenen i Kolberg så är det Kapitan Porto Kolobreg. Och då får man anvisningar om man ska ligga. Det vi märkte redan när vi kom till Kolobreg var att här är inom rimligt avstånd för tyska seglarturister. Och vilket gjorde att det började bli fullt i hamnarna och priserna var, om än hanterbara, så klart mycket högre. Och andel människor i serviceyrken och så vidare som pratade tyska eller till och med engelska steg med dramatiska nivåer redan där.
Så att det riktigt, och det riktigt eskalerade sen i nästa stad, som är sista staden också i Polen, där vi var i Świnoujście. Och som egentligen var en tysk kurort, kändes det som. Och men väldigt fint. Så att, det allra mest exotiska Polen hittar vi i östra Polen. Så vi hade lite avskedsfest i Świnoujście där, och som jag berättade, där Chiara också ramlade i. Och innan vi skildes åt, då, vi tre svenska båtar som vi var där, hade sprungit på varandra. Här får jag berätta också att i varje polsk hamn, en liten turisthamn med lite självaktning, så finns det replikor av piratskepp. De har en väldigt vurm för pirater, jag vet inte riktigt var det kommer ifrån. Och det är diskotekbåtar som åker in och ut, två timmars turer ut och flera gånger varje kväll. Så att man blir, första gången man såg det här blev man väldigt förvånad, när man ser ett skepp som lämnar hamnen och går ut, och det är ett piratskepp. Vi avslutade sen vår segling. Det var ju långt kvar hem till Stockholm naturligtvis, för det här var egentligen bara början av seglingen. Den blev totalt 9 veckor i sträck ombord med alla barnen. Så att Lennon, som då var 10 månader, hade ju levt på 10% av sitt liv ombord på båten. Vi gick vidare upp mot Rügen för att hitta närmsta avstånd över till Sverige igen, den norra Rügen. Och sen så väntade vi in en dag med 7 meter per sekund perfekt vind för att nå Simrishamn. Och det tog 12 timmar från hamn till hamn. Och sen fortsatte seglingen hem till vackra Stockholm långsamt. Ja, Polen. Småbarn. Underbart, rekommenderas. Både småbarn och Polen, var en för sig. Finns det något särskilt du skulle vilja sända med barnfamiljer i, utöver det du har nämnt nu? Du säger att du från Polen till Sverige, men du vänder på det. Från Sverige till Polen, har du något tips? Ja, i och med att det är långt till Polen, det är många distans, men så är det faktiskt så att man måste nästan vara antingen pensionär eller ha småbarn för att få den tiden, vad ska man säga, finansierad för att lyckas ta sig fram och tillbaka på rimlig tid och att det ska vara njutbart. Så att, om man inte vill vänta till man är 65 eller kanske till 75 då, så passa på när man har småbarn, för då har man faktiskt tiden. Jättebra. Tack så mycket, Björn. Det var mycket intressant att få höra. Björn Jakobsen med familj, alltså från Polen till Sverige. Ja. Tack så jättemycket. Tackar.